Hallå, hallå och välkomna tillbaka till iNet. Mitt namn är Annika och idag är jag tillbaka med ännu en Nvidia-video. Och i dagens video så ska vi diskutera lite AI. Vi ska prata om Nvidias Maxine och lära oss hur du kan hålla ögonkontakt med din webbkamera även ifall du inte kollar på den. Så, Nvidia Maxine, det är en SDK, alltså en samling av olika mjukvaror. Och i detta fallet så är det AI-drivna mjukvaror och verktyg som kommer drivas av tensorkärnorna på ditt RTX-grafikkort. Så dessa verktyg kommer du bara kunna använda ifall du sitter på ett RTX-grafikkort. Och vi har tidigare sett de här verktygen användas i Nvidias Broadcast-app till exempel. Där vi har lite olika video-, ljud- och röstverktyg. Så till exempel hade vi smart bakgrundsljudborttagning, vi hade borttagning av bakgrundsbild och en hel del andra grejer man kunde göra. Jag kommer länka till den videon här i beskrivningen. Men bland annat så såg vi att i min förra video om Nvidia Broadcast så provade jag att ta bort bakgrundsljudet när jag satt inne på vår kundserviceavdelning. Och där den funkade galant och verkligen tog bort bakgrundsljudet när jag inte pratade. Och man hörde bara lite grann när jag pratade. Så väldigt imponerande AI-verktyg som då drivs av Nvidias RTX-grafikkort med hjälp av tensorkärnorna i grafikkortet. Men Nvidias Maxine då, som är detta samlingsnamnet för deras AI-verktyg, fortsätter att utvecklas av Nvidia. Där vi ser att det kommer en mängd nya olika verktyg och egenskaper från Maxine som också kan komma ut att användas av vardagsanvändaren i appar som till exempel Nvidias Broadcast. Och ifall du är någon form av utvecklare så kan du ju ansöka om att få early access till alla de här Maxine-verktygen. Men det är ingenting vi har, dock så kan man se exakt vad Maxine innehåller. Så det kommer jag gå in på lite mer och berätta om hur det kan liksom påverka er i framtiden och vardagsanvändaren. Att vi kommer kunna se det i många så här enkla att använda appar. Och vi såg ju också att presentationen av 40-serien verkligen har lagt mycket krut i AI-teknologiutveckling. Där vi ser att 40-serien verkligen har satsat med både mer tensorkärnor och att Nvidia bara kör hårt i utvecklingen av nya verktyg som är AI-drivna. Så en av de här verktygen som Maxine fortsätter att utveckla har vi bland annat ansiktsigenkänning med tracking, både på tracking på kropp, ansikte och ansiktsuttryck. Och Nvidia går in på detta väldigt mycket, att det kan dra nytta av folk som har virtuella avatarer eller jobbar med liksom 3D-animation, eftersom du kan direkt tracka med en vanlig webbkamera och göra lite olika ansiktsuttryck och styra och så. Men nu så ska den då ha smartare ansiktsuttryck igenkänning och kunna liksom uppskatta i förväg vilka ansiktsuttryck du kommer göra så att det blir en mer precis tracking. Men är du ingen utvecklare som sitter och jobbar med 3D-animation så kan du ändå dra nytta av den här teknologin, eftersom det kommer en effekt till Broadcast nu i januari enligt Nvidia själva, där du kommer kunna använda ögonkontaktsverktyget. Så alltså om du kanske sitter på en presentation eller i ett möte där du har mycket anteckningar så kan du automatiskt hålla ögonkontakten med hjälp av AI och ansiktstracking. Så att du inte behöver kolla in direkt i kameran men det ändå kommer se ut som att du gör det. Och detta är ju utmärkt för ifall man sitter med en presentation där det är väldigt viktigt att hålla ögonkontakt för att visa att man är bekväm i det man säger. Tyvärr kunde jag inte visa det på mig själv i den här videon eftersom uppdateringen ännu inte har gått live. Men enligt Nvidia ska den då gå live i januari. Och ännu en effekt som Maxine visar sig kunna göra det är att kunna ta din röst i realtid och översätta till ett annat språk. Så till exempel så visar de hur i ett videosamtal kan du prata och Maxine kommer automatiskt översätta. Och än så länge så visar den på spanska, tyska och franska från engelska. Och detta har ju en mängd potential ifall detta kommer rullas ut i ett program som Nvidia Broadcast så att du kommer kunna använda det i olika videosamtal eller på livestream. Jag ser bara väldigt mycket potential i ett sånt här verktyg ifall man sitter med mycket utländska klienter eller kollegor. Att kunna liksom översätta sin röst i realtid är verkligen imponerande. Tänk er sådana där små manicker som EU-politiker sitter med när de liksom får höra översättningen direkt. Men då är det ju någon som sitter och översätter. Tänk er att det kan göras automatiskt av AI
direkt live i ett videosamtal. Än så länge är det dock inte bekräftat att det ska rullas ut till broadcast eller så. Men det är väldigt häftigt att vi ser att Maxine kan göra detta, och då hoppas vi såklart att detta kommer rullas ut till vardagsanvändaren som ett enkelt verktyg att använda, och såklart till fler språk. Men det finns faktiskt en hel del fler effekter som jag personligen inte kunnat prova eftersom jag inte har early access till Maxine. Men det finns en hel del effekter som ska förbättra videokvalitet. Så till exempel med hjälp av maskininlärning så kan det ta en bild som kanske inte var så himla bra upplöst från början och enligt Nvidia kunna höja upplösningen med upp till 4 gånger och även skala upp den upp till 4 gånger. Detta kommer också med en hel del smart artefaktborttagning, så att ta bort lite grejer som kan se extra suddigt ut, men också ta bort lite allmänt brus och noise i en bild. Så jag kan verkligen se hur många som sitter inom video- och bildproduktion kommer kunna dra nytta av det här, eftersom vi har ett verktyg som kan skala upp, förbättra bildupplösning, i alla fall få det att se ut som att den förbättrar bildupplösning utan att förlora nämnvärd kvalitet. Och ifall det här fungerar som Nvidia säger och ifall de fortsätter utveckla det så att liksom vardagsanvändaren kan använda det, så kan jag verkligen se en mängd potential i detta. Till exempel om du kan få det direkt i OBS, att liksom AI uppskala din bild och få det att se liksom mycket mer högupplöst ut. Det skulle vara verkligen enormt för livestream, som vi alla vet kan se lite iffy ut ifall du inte sitter på en väldigt, väldigt bra internetuppkoppling och en väldigt bra dator, så är det väldigt svårt att få väldigt bra bild i livestreams. Så ifall de funkar som det ska och fortsätter utvecklas, så hoppas vi på mer sånt här från Nvidia. Och en till grej som Nvidia har fortsatt att utveckla, det har att göra med virtuella bakgrunder eller bakgrundsborttagning, som är ett verktyg inne i Nvidia Broadcast-appen. Och det här kommer rulla ut som en uppdatering för att göra den här effekten ännu smartare. Så såna här effekter fungerar ju generellt bra, men ni vet ju hur ibland så kan vissa objekt i bakgrunden ändå poppa fram när man inte vill att de ska, för man kanske har tagit bort bakgrunden eller har suddad bakgrund, och så kommer ändå byrån med ibland av någon anledning för att den tror helt enkelt att det är en del av dig. Men med ett nytt AI-verktyg så ska den nu då kunna analysera tidsaspekten och inte bara rörelseaspekten eller liksom videoanalysaspekten, för att göra den här effekten ännu bättre och förhoppningsvis bugga mindre. Och jag kommer försöka förklara det så gott jag kan, men det jag menar är att den kommer analysera tidsaspekten i hur länge någonting har varit stilla i bakgrunden för att kunna enklare utgöra ifall det är ett objekt eller en del av dig. Är det en byrå som står helt still i bakgrunden så är det mest troligen inte en del av dig, och då kommer den enklare kunna utgöra detta. För att helt enkelt då kunna ta din bakgrundsborttagning eller virtuella bakgrund och göra den lite smidigare, lite mer effektiv. Så detta har varit en liten kort video på Nvidias olika AI-verktyg med hjälp av Maxine. Och jag vet att det kan verka lite mycket, lite huller om buller, det är mycket som inte är live, mycket som kommer att vara live. Än så länge så har de ju bara presenterat väldigt mycket som Maxine kan göra, men inte rullat ut allting till liksom allmänheten eftersom det fortfarande är under utveckling. Men som sagt, är du någon form av utvecklare så kan man ju söka om early access till dessa verktyg. Och vi i allmänheten kommer ju då få verktyg till exempel Nvidia Broadcast, men jag vet också att det kommer vara lite mer med det här face tracking som kommer rullas ut till vissa program och sånt. Och sen så ser vi verkligen hur Nvidias 40-serie verkligen har effektiviserat de här AI-verktygen med ännu fler tensorkärnor. Enligt Nvidia så ska de vara typ dubbelt så mer effektiva än deras tidigare kort. Så det är verkligen spännande att se att Nvidia lägger så himla mycket krut på AI. Men ni får jättegärna kommentera här nedan vad ni tycker. Tror ni att AI-effekter är framtiden? Vad skulle ni använda de här effekterna för? Kommentera gärna här nedan. Jag är väldigt nyfiken på att veta vad ni tycker. Men nu däremot så kommer jag be er att gilla den här videon. Och ni får jättegärna prenumerera på Inets YouTube-kanal för lite fler sådana här teknikuppdateringar. Men nu ses vi i nästa video faktiskt. Hej då!